Hej och varmt välkomna till den här föreläsningen där vi ska titta på vad en SWOT-analys är för någonting. Och det här kommer ju, den här delen, den här SWOT-analysen ska ni göra i fråga 5 i er inlämningsuppgift. Kortfattat kan man säga att en SWOT-analys är en sammanfattning av nuläget för företaget. Och då tittar man på både interna faktorer och externa faktorer. Så det är egentligen en djup analys av företaget. Både vad gäller företagets styrkor och svagheter, men även omvärldens förutsättningar. Vad det kan finnas för kanske möjligheter och hot. SWOT kommer ju från engelskan och står för strength, alltså styrkor, weaknesses, svagheter, opportunities, möjligheter och threats, det vill säga hot. Så man kan säga att de två första delarna, alltså styrkor och svagheter, är interna faktorer som ditt företag kan påverka i större utsträckning. Medan möjligheter och hot snarare är externa faktorer som är svårt för just ditt företag att påverka. Man måste fortfarande såklart vara öppen och följa utvecklingen vid de externa omvärldsfaktorerna som påverkar och kan påverka ditt företag. Men det är ingenting som du direkt kan påverka. Syftet med att göra en sån här SWOT-analys, det vill säga att i detalj analysera sin verksamhet, är ju främst de här delarna. Där vi kan titta på den första punkten där man brukar säga att en SWOT-analys har som syfte att hitta nya lösningar på problem som uppstår eller kan uppstå i en verksamhet eller i ett projekt som man driver. Det kan också vara att man vill optimera de positiva delarna av verksamheten och minimera de negativa. Det vill säga att man identifierar styrkor som man vill optimera och kanske minimera de svagheter som man har identifierat i sitt företag. En annat syfte med en SWOT-analys kan ju vara att man vill få en större inblick i företaget, hur man ser ut i olika riktningar och därmed försöka påverka effektiviteten i företaget. Eller något annat som kanske eftersträvas som inte har med just effektivitet att göra. Ett annat syfte kan vara att man med hjälp av den här SWOT-analysen kan öka kommunikationen mellan medarbetarna. Det vill säga att man diskuterar och kommunicerar företagets styrkor och svagheter och hur omvärlden ser ut. För att få medarbetarna att dra åt samma håll så att säga. Slutligen så kan man se ut större perspektiv där man inom företaget vill förstå sin verksamhet på ett bättre sätt och kanske få alla att förstå företaget och företagets roll ur ett större perspektiv. Vi börjar med S-et då, styrkor, som är då en intern faktor som företaget kan påverka. Och där brukar man säga att man bör kunna besvara den första frågan med som en styrka. Så vad gör just din verksamhet eller ditt företag bra? Vad är styrkorna som gör att just ditt företag är bra? Och här brukar man kunna prata om skillnaden mellan materiella tillgångar och immateriella tillgångar som ett företag har. Och ett exempel på det kan ju vara att om vi tittar på de materiella delarna, att man har en produkt som är unik och på så sätt är en styrka i företaget. Eller att man har mycket pengar, alltså mycket kapital och därmed har förutsättningar att kunna ta fram produkter på grund av att man har mycket kapital bakom. Det kan även vara verktyg, alltså man brukar säga kanske realkapital, det kan vara maskiner som man har som är en styrka för att kunna producera sina produkter. Det kan även vara att man har en teknologisk överlägsenhet där man med hjälp av kanske maskiner kan på ett tekniskt sätt ha en styrka inom företaget som gör att man får en konkurrensfördel.
De immateriella tillgångarna är kanske saker som man kanske inte riktigt kan ta på. Och det kan ju vara exempelvis att man har en väldigt god företagskultur. Mer om det har vi diskuterat i fråga 3, där vi pratar om vad en företagskultur är. Det vill säga normer, attityder och beteenden som formar agerandet hos medarbetarna. Kunnande hos personalen, alltså specialkompetens, alltså intellektuell förmåga. Det kan ju vara att man har en väldigt utbildad personal eller att man har anställda som är väldigt duktiga inom ett visst område. Och det kan ju också såklart vara en styrka. Så när vi tittar på styrkorna kan vi säga vad gör just vår företag bra. Medan om vi tittar på svagheter så kanske man får... Eller när man tittar på svagheter så är det viktigt att man... är objektiv, det vill säga att man lyfter blicken och tittar nyktert på företagets verksamhet. Och här gäller det att vara ärlig och titta på vad finns det för saker som kunder inte gillar med ditt företag? Vad är det som gör att företaget inte växer som vi vill? Eller hur kan det växa ännu mer? Har vi finansiella förutsättningar som kan vara en svaghet? Ja, men om vi sa att vi hade mycket pengar och kapital som styrka kan ju det också vara en svaghet om vi inte har pengar i företaget eller kapital att använda oss av för att expandera eller för att exempelvis marknadsföra våra produkter eller tillverka för den delen. Företagskulturen på samma sätt, de har en god företagskultur så kan ju det vara en styrka, men en mindre lyckad företagskultur kan ju också vara en svaghet. Så man kan säga att svagheterna kan vara brister i företaget. Och att man ser att andra företag gör saker bättre och därför har vårt företag en svaghet. Det kan vara att vi har begränsade resurser, vilket betyder att vi kanske inte har de resurser vi behöver för att på ett effektivt sätt kunna ta fram en produkt. Och det kan ju bottna av olika anledningar, där både realkapital och även kapital i form av pengar kan vara en bristvara. Men det kan också vara att en svaghet är att man har en bristfällig och otydlig riktning i hur man kommunicerar, hur man jobbar med sina försäljningskanaler eller med sin marknadsföring. Så det här är ju då både styrkor och svagheter som är interna faktorer som företaget kan påverka. Men det finns ju också externa faktorer som företaget inte kan påverka. Och om vi börjar med den första delen som var möjligheter, alltså opportunities, så kan man säga att möjligheter för ett företag kan ju vara saker som händer i omvärlden som företaget kan dra nytta av. Om någonting händer utanför företaget, hur kan vi som företag agera på ett effektivt sätt och dra nytta av den uppkomna situationen som har tillkommit? Och här kan jag, brukar jag nämna ett ord som heter att man ska vara proaktiv istället för reaktiv. Alltså reaktiv betyder att vi reagerar på en händelse och kanske inte har så bra framförhållning när den här möjligheten uppstår. Medan ett företag som är proaktivt har analyserat omvärlden. Och kan vid en given signal eller vid en given situationsförändring agera proaktivt så tillvida att företaget redan är beredda på att den här situationen skulle kunna ha uppstått. Och därför är beredda när situationen väl inträffar med att agera på ett gynnsamt sätt för företaget. Man brukar, när man pratar om möjligheter, prata om trender, det vill säga att om ett företag säljer en viss typ av produkt så kan man följa trenderna i samhället, både nationellt och internationellt, och se hur skulle vi kunna produktförändra vår produkt för att följa rådande trender. Ett annat exempel kan ju vara konjunkturläget. När man pratar om konjunkturen brukar man prata om inflation. Man brukar även prata om konjunkturläge i förhållande till arbetslöshet. Och beroende på hur ekonomin ser ut i ett land så kan ju det påverka kunders möjligheter att handla utav exempelvis just ditt företag.
Andra typer av möjligheter kan ju vara teknologiska förutsättningar. Och då kanske vi pratar om en teknologisk förbättring. Teknologin går ju väldigt mycket framåt. Så hur kan vi ta hjälp av tekniken för att på ett effektivt sätt ta fram våra produkter? Och det här kan ju kosta pengar initialt, alltså till en början, men kan ju bli gynnsamt på sikt. Och som vi ser här i min PowerPoint-bild så kan jag läsa vad det står här. Att det kan också handla om att man förbättrar det som man redan är bra på. Alltså att optimera det som är sämre, alltså som man identifierar som sina svagheter. Och komma med nya potentiella idéer om hur ett samarbete eller hur ett företag kan förbättra sin verksamhet i olika avseenden. Om vi tar ett exempel då på möjligheter. Exempelvis så ser vi en växande efterfrågan på en viss typ av produkt eller tjänst som företaget erbjuder. Och då kan vi märka att den här trenden gör att vi kan hoppa på tåget och kanske produktstyra och produktförändra våra egna produkter för att följa rådande trender. En högkonjunktur var som jag sa lite kring en ekonomi i ett samhälle. Och en högkonjunktur kan ofta leda till att det sker en ökad konsumtion i samhället medan sparandet minskar. Och om vi pratar kring teknologiska förutsättningar så brukar man säga att en produkt kan förädlas, det vill säga göras om med hjälp av ny eller befintlig teknologiska förutsättningar eller teknologiska resurser. Så med hjälp av befintlig teknologisk kompetens så kan man förändra en produkt, men ofta sker även nya teknologiska förbättringar, vilket leder till att man får nya förutsättningar till nya produkter. Slutligen har vi hot då, det vill säga threats. Och det är också en extern faktor som företaget i sig inte kan påverka. Och där kan man ställa sig frågor kring exempelvis vilka utmaningar står vi inför. Hur kan vi påverka alla potentiella hot som föreligger? Vad har vi för konkurrenter? Kan nya konkurrenter tillkomma? Hur ser lagstiftningen ut? Hur ser de politiska faktorerna ut? Hur ser de ekonomiska förutsättningarna ut på sikt? Och hur kan de förändras? Och om vi tar exempel på det då så kan man ju tänka sig att om vi tittar på konkurrenter, att nya företag inom samma bransch kanske startar och påverkar utbudet. Kan det vara så att vi har en bra produkt men med ny konkurrens på marknaden kan det påverka vårt företag så tillvida att efterfrågan kanske dämpas för just vårt företag. Då utbudet ökar, då nya företag inom samma bransch etablerar sig och försöker sno marknadsandelar från oss. Det kan ju även vara så att marknaden skapar en ny efterfrågan, det vill säga att vår produkt som vi har blir omodern. Och det här har ju lite att göra med när vi pratar om våra möjligheter, att vi med hjälp av att vara proaktiva och följa den teknologiska utvecklingen måste göra om vår produkt. För vår befintliga produkt kan ju bli omodern om en bättre produkt lanseras på marknaden. Lagförändringar, eller jag pratade lagar och jag pratade politiska faktorer. Det kan ju vara exempelvis så att en ny regering eventuellt tar makten vid nästa mandatperiod och i det här fallet kommer höja skatter och avgifter för företag. Exempelvis högre sociala avgifter eller arbetsgivaravgifter eller att man funderar på att höja inkomstskatten på vinster. Det är klart att sådana hot kommer påverka företaget om det sker. Så tillvida att man kommer att få ökade kostnader och högre skatter. Alltså ökade kostnader för löner men även ökade skatter på vinsten. Vilket medför till att vi får lägre vinster i företagen och därmed ett lägre eget kapital. Vilket i sin tur kan påverka intressenter och investerares ambitioner och investerares vilja att investera kanske i ditt företag då mindre pengar kommer till ägarnas egna fickor. På samma sätt som ett konjunkturläge tidigare, en högkonjunktur, kunde leda till en ökad konsumtion och ett minskat sparande kan ju en lågkonjunktur med högre arbetslöshet och sin sida leda till ett ökat sparande
alltså med högre sparränta och därmed en mindre konsumtion, vilket kommer påverka efterfrågan på ditt företagsprodukter. Så det finns mycket att säga om SWOT-analysen och man kan gå på både interna och externa faktorer. Här är en annan bild som visar SWOT, där vi pratar om de interna faktorerna och då brukar vi prata om styrkor som positiva och svagheter som negativa. Och här har vi de externa, möjligheter ser man som kanske positiva medan hot ser man som negativa. Det var allt för den här gången och vi har nu tittat på vad en SWOT-analys är och ett exempel på de olika delarna där jag försökt exemplifiera hur ett företag kan möta och analysera med hjälp av en SWOT-analys. Stort lycka till nu!